Hej, jag är ledsen, jag ser. Det gör inget. Clara ser mjällschampo. Men du har inte mjäll. Nej, just det. Men det har du. Clarasil mjällschampo är effektivt mot mjäll och samtidigt så milt att du kan använda det varje dag. Jag kanske kan få låna lite av dig. Självklart. Clarasil mjällschampo finns där mjäll inte finns.